är på Odense. Odense heter det. Den största staden på Fyn, Danmarks tredje största stad. Precis vid järnvägsstationen Odense, då tänker jag naturligtvis på marsipan och att vara här som H.C. Andersen föddes. Ja, här är järnvägsstationen i Odense. Ja, det här är Grand Hotel. Och här har vi en teater, tror jag att det är. Det finns ett konstmuseum där borta också. Och det här är gågata. Ja, jag är på gågatan här mitt i stan och det är rätt mycket tegelbyggnader här, måste jag säga. Men det är en trevlig atmosfär på gatorna. Folk tar sig fram på cykel. Alltså inte tillåtet att köra bil just här. Förutom om man är hantverkare möjligtvis. Uteserveringar. Kontinental atmosfär. Man kan sätta sig ner och dricka en öl här någonstans. Det här heter alltså Gråbrödreplats i centrala Odense. Här bakom mig en staty av den tennsoldaten. H.C. Andersen skrev ju en saga om den ståndaktige tennsoldaten. Han har ju bara ett ben, som ni ser. Här har vi den gamla ko. En gammal krog. Den gamla krogen. Ja, här i närheten ska H.C. Andersens hus ligga. Enligt turistbyrån, mannen på turistbyrån sa att man skulle gå till det här hållet. Ja, här har vi då H.C. Andersens hus till sist. Var här han bodde. Ja, H.C. Andersens hus är nog den största sevärdheten här i Odense. Den världsberömde författaren som bland annat skrev Den fula ankungen och Den ståndaktige tennsoldaten. Det är en liten souvenirbutik också.